Hejsan och välkomna till Chokladproven med Anders, avsnitt 558. Förra veckan gjorde jag inget, jag har fortfarande semester någon vecka till också. Så nästa vecka blir det säkert inget och veckan därpå blir nog inget heller. Vi får se. Villa Grasinda, Michel Cluzel, 73% mörk choklad. Det är alltså från en plantage i Santo Amaro. Vilket land är det då? Det stod inte. Och det har jag läst på. Allt är live, oredigerat och så vidare. Så tar jag upp den här. Gick av. Attan. Så. Brun choklad. Mörkt brun. Lite röd ton. Eller är det för att jag har en röd tröja? Jag vet inte. Det hänger en röd tröja där bakom också. Nej, jag tycker den har lite röd ton. Ska gissa att det är Trinitario-böna. Så, Villa Grasinda. Byter av en bit. Vi tar och luktar på den här. Ja, luktar lite röda bär. Röda vinbär. Kanske till och med röda krusbär. Jag har nyss luktat på röda krusbär. Så att... Skogshallon. Tranbär. Gojibär. Lingon? Nej. Nej. Mer tranbär. Och så luktar det torrt och så luktar det kakaopulver. En liten, liten kryddig doft med också. Mm? Vi tar och smakar på det. Mjuk första smak. Liten, liten kakaobäska. Men det finns en sötma där. Lite tropisk. Alltså typ papaya och mango. Smak finns det med. Väldigt mild, väldigt krämig choklad. 73%. Ja, man förväntar sig inte att det ska vara så krämigt. Det nästan känns som en mjölkchoklad, underligt nog. De röda bären som jag hade på näsan, jag hittade inte de här. Det här är mycket mer tropisk frukt hela vägen. Och alldeles slät och len choklad. Smälter i munnen och så täcker hela. Relativt torr, men ändå söt. Intressant. Torrt. Kort avslut. Det finns en torrhet kvar, men smaken försvann. Så jag skulle säga att den här ger 7 av 10. Om dofterna från näsan också hade varit med i den här tropiska, riktiga fruktsalladen så hade det här varit riktigt, riktigt höjdare. Men på något sätt så, ja, den föll lite kort. Doften var inte riktigt som smaken och smaken var lite kort i eftersmaken och så. Torrt blev det, men eftersmaken försvann. 7 av 10, inte illa ändå. God choklad. Rekommenderar att ni sticker ut, köper någon och testar själva. För det är bara ni som avgör vad ni tycker är gott. Hej.